3244, fyrhörningen ABCD är parallell trapets. Visa att de färgade trianglarna i figuren är kongruenta. Använd triangel ADE och bevisa formen för parallell trapets area. Ska vi kolla först nu då? Jag har förberett lite. Om jag förlänger DE, så ni ser där. Så. Och förlänger jag DC, så att ni ser där. Så. Och sen, jag skulle kunna förlänga också AE då. Jag ska förlänga AE också. Där. Och formaterar jag lite då. Så nej. Det är bättre om vi gör med. Så. Där. Nu har jag förlängt allihopa. Så ser du att den här är parallell med dem. Okej. Okay. Det vill säga den här linjen är träffar parallell linje då. Så att den här, hoppas att jag ser det, den här och den där är lika. De är alternativa. Alternativ vinklar. Och även den här linjen korsar parallell linjer där. Det vill säga, den ger oss den här och den där är lika. Alltså vi kan skriva så här. Vi kan skriva vinkel CDE är lika med vinkel, den blåa, CED. Och så samt vinkel, den röda nu då, DCB, jag börjar med B så att vi, det är bättre. BCD är lika med vinkel CBE. Varför det? De är alternativ. Nej, alternat vinklar heter det. Bra. Och sen, den här sida är lika med den sida. Båda är B. Så BE är lika med CD. Då fick vi vinkel, sida, vinkel. Så har du vinkel, sida, vinkel som ni ser där nu. Då triangel DC, vi kallar den här för, vad kallar vi? IF då. Triangel DCF är kongruens med triangel BI. F. Vad ska vi berätta? Vinkel, sida, vinkel. Och vi skulle använda den här då. Samma princip. Använd triangel ADE. Den här. A. Var är D? Där är D. E. Där. För att bevisa. Eller bevisa formen för parallelltrapets area. Om jag kanske kan göra så här. Den här. Den blåa. Ser ni den? Jag hoppas att ni ser den. Om ni ser inte den så tar jag en gul. Kanske det är lättare att se. Den. Okej, det är lättare att se. Den där. Är lika stor som den där. Så om jag sätter in. Så. Som jag sätter in den här nu då.
Därför den här delen är en del av triangeln där. Och den här delen är en del av parallelltrapets. Så om de är lika stora, deras area är lika stora, därför är de är kongruenta. Även deras area, båda detta, har samma area. Så att den här är, vad står där? Den här är B och den här är A. Och höjden har vi där. B. Är H. Arean till triangel är lika med A plus B. Basen då multiplicerar med H dividerar med 2. Om oj, vad händer nu? Om den här plus den där gula, den där rosa och den där gula och den här rosa och den där gula, de är lika stora på grund av den här delen är lika stora, då har vi parallelltrapets. Kan jag inte det? Så arean till parallelltrapets. Parallelltrapets. Är A plus B. Multiplicerar med höjden. Dividerat med 2. Som om ni ser i en formell blad då. Då är det exakt lika.